Det känns som att från den stund man föds så tror folk att de vet vem man är. Baserat på hur man ser ut, hur man pratar, var man kommer ifrån. Men så enkelt är det inte. Särskilt inte när det gäller mig. Jag är lite mer komplex. Jag är Ferdinand. Ni tittar på mig och tänker stor. Ni tänker läskig. Ni tänker, ja, tur att han inte är i en porslinsbutik. Åh, nej. Myrsteg. Myrsteg. Lugn och fin nu. Förlåt. I was younger then. Take me back to when. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way. Inte en stridstjur. Du behöver inte vara en stridstjur. Du behöver bara se ut som en stridstjur. Ser du tunnan där borta? Slå den i bitar. Med huvudet? Vad ska du annars slå den med? Redo. Förlåt att jag nästan dödar dig. Aj.